Hej, här kommer den första av 5 korta filmer med uppgifter från Matte Direkt, upplaga 3, årskurs 9, kapitel 2. Och det är den röda kursen i geometri. Vi börjar med uppgift 1-8 som handlar om vinklar. Och i den första uppgiften ska du bevisa att yttervinkelsatsen, det vill säga att x är lika med. Du ska bevisa yttervinkelsatsen, det vill säga att x är lika med a plus b. Och då bör man känna till vinkelsumman i en triangel som tidigare, 180 grader, och det kan man använda sig av här. Så vi väljer att även markera den tredje vinkeln i triangeln och kallar den för c. Då är a plus b plus c lika med 180 grader. För det är vinkelsumman i en triangel. Vi ser också här att C plus X är ett halvt varv. Ett halvt varv är 180 grader. Så C plus X är lika med 180 grader. Och då kan vi sätta dem lika varandra. Så A plus B plus C som har 180 grader är samma sak som C plus X som har ett halvt varv. Vi förkortar bort C på båda sidor och får att A plus B är lika med X, vilket skulle bevisas. Uppgift 2. Linje L1 är parallell med linje L2. Beräkna vinkel X. Här är det bra om man känner till yttervinkelsatsen som säger att om jag har två parallella linjer och så drar jag en linje så här och markera till exempel den där vinkeln, så har den en alternatvinkel som är där. Och de är lika stora om linjerna, de svarta linjerna, är parallella. Det finns fler alternatvinklar här, men jag fortsätter inte med alternatvinkelsatsen utan vi tittar på uppgiften. Och då kan vi ju se, vad har vi för alternatvinklar där i uppgift 2a? Ja, den här är ju en alternatvinkel. Oj. Den är 72 grader. Och då kan vi använda oss av yttervinkelsatsen för att få reda på vinkel x. Då 44 grader plus 72 grader är lika med 116 grader är lika med x. Om ni inte ser det så kan ni använda er av vinkelsumman i en triangel. Jag tycker att när man löser sådana uppgifter så är det bra att lösa så mycket man kan. Alltså plocka fram alla vinklar man känner till för att då komma närmare lösningen. Så det gör inget att göra för mycket, hellre gör för mycket än för lite. Och ett annat råd jag har är att rita av figurerna. Då blir det mycket enklare att förstå och det sätter sig bättre när man har jobbat med pennan också. Den här vinkeln här är ju en del av ett halvt varv tillsammans med x. Vi kan kalla den för y. Och den är en vinkel i en triangel som bildas här som jag ritar med svart. Och då ser vi att vinkeln y plus 44 grader plus 72 grader är lika med vinkelsumman i en triangel, 180 grader. Och de där två vet vi är 116 grader. Då måste y vara 180 grader minus 116 grader. Vilket är 64 grader. Och det ger att x är lika med ett halvt varv minus 64 grader, vilket är 116 grader. Som var det vi skulle bevisa här. Så x är 116 grader. Eller var det som vi skulle räkna fram. Okej, vi tittar på uppgift B. Här kan vi också använda oss av alternatvinkelsatsen. Här har vi en vinkel som är 42 grader. Den är alternat med den där vinkeln här.
Men i den här triangeln har vi inte den här triangeln här. Har vi bara en vinkel och x. Så vi måste ha ytterligare en vinkel för att kunna lösa ut x här. Och det är ju den där vinkeln som vi kan få fram. Ser ni hur? Vi kallar den för y. Jo, det är ju en del av ett halvt varv här. Så då måste 180 grader, y måste vara 180 grader minus 110 grader som är 70 grader. Och när vi vet att y, den här vinkeln, är 70 grader så kan vi få fram x, för att x plus 42 grader plus 70 grader är vinkelsumman i en triangel, alltså 180 grader. De här två tillsammans är 112 grader. Vilket ger att x är lika med 180 grader minus 112 grader som är 68 grader. Okej, nu blir det väldigt kladdigt här. Jag skriver här att x var 68 grader. Och i den här, här borta var x 116 grader. Uppgift 3. Linje L1 är parallell med linje L2. Beräkna vinkel x. Det kan vara bra att rita av figuren och dra hjälplinjer som är uppgift 3a. Ja, det tycker jag du ska göra. Rita av alla och dra hjälplinjer. Hjälplinjer är till exempel, om jag drar förlänger den här. Så, har jag hjälplinjer. Jag kan också dra en hjälplinje här. Så. Okej, i den första uppgiften, 3a, ska vi beräkna vinkeln x. Vi kan använda oss av att den här vinkeln tillsammans med 45 grader blir ett halvt varv. Det vill säga 180 grader. Vi kan kalla den för y. Så y är 180 grader minus 45. 45 grader, vilket är 135 grader. Den där åttans nollan såg ut som en sexa. Så 180 grader minus 45 grader är 135 grader. Okej, då kan vi också få reda på den tredje vinkeln i den här triangeln som bildas. Där vinkelsumman är 180 grader minus 135 grader minus 25 grader. 180 minus 150-60, den är 20 grader. Så den här vinkeln här är 20 grader. Och den är alternatvinkel till den där, så den är också 20 grader. Och då ser ni kanske att x måste vara 180 minus 20 grader. Vilket är 160 grader. Man behöver inte gå den här vägen. Man kan använda sig av yttervinkelsatsen. Och då gäller det de här två vinklarna. 135 och 25, alltså den här. Och den där, de blir ju tillsammans 160 grader. Och det är samma sak som vinkel x här. Enligt yttervinkelsatsen. Okej, vi tittar på uppgift b. Samma princip där kan vi använda oss av. Vi kan inte få fram alternatvinklar, men vi kan, inte än i alla fall. Men vi kan få fram den här vinkeln.
Eftersom det där är ett halvt varv, vi kallar den för y. Då är y lika med 180 grader minus 48 grader. Vilket är lika med 132 grader. Och om den är 132 grader så kan vi få fram den här vinkeln som vi kan kalla för z. Z är ju en del av vinkelsumman i en triangel. Den här triangeln som jag målar svart. Så z är 180 grader minus 23 grader minus 132 grader. Vilket är 180 minus det här. Som är 155. Och då blir det kvar 25 grader. Okej, så z där är 25 grader. Och det är ju alternatvinkel med den här som också är 25 grader. Och då ser vi att x, som vi också kan räkna ut med yttervinkelsatsen, är 180 minus 25 grader eller 23 plus 132 grader, alltså 155 grader. Sista uppgiften. Ja, här har vi... Jaha, nu ska vi ha x där. Men här ser jag direkt att vi har en alternatvinkel som är 67 grader. Eftersom linjerna är parallella. Och då kan jag få fram den tredje vinkeln här. Den är ju då, om de här två vinklarna är 67 och 32, så är de tillsammans 99 grader. Så den här vinkeln som vi kallar för y är 180 grader minus 99 grader, vilket är lika med 81 grader. Alternativt så ser vi här att vinkel x är yttervinkelsatsen. Så den är 99 grader. Om vi inte ser det så kan vi få fram att x ett halvt varv minus 81 grader lika med 99 grader. Uppgift 4. Beräkna vinkeln BEC och vinkeln ADB. Den här symbolen här betyder vinkeln. Och i den första då, BEC, så syftar man på vinkeln som bildas här mellan BE och C. Och i den andra så syftar man på vinkeln som bildas om man går från A till D till B, mellan vinkelbenen AD och DB. Och då kanske någon tänker, men varför skriver man inte bara vinkel D? Eller varför skriver man inte bara vinkel E? Och det kan ju vara så, ibland måste man vara extra tydlig. Till exempel om ni tittar på vinkel B, eller hörnet B i den här figuren. Om jag vill ha reda på vinkeln som går från E till B till C, då skriver jag så. Och den är ju 90 grader. Vinkeln E, B, C. Men det kan ju också vara så att jag vill ha en vinkel som går mellan E till hörnet och sen upp till D. Alltså den som är svartmarkerad här. Då måste jag ju, då kan jag ju inte kalla den för vinkel B också. Utan då är den vinkeln från E till B till D. Och den är mindre än 90 grader. Så därför är det här sättet bra att skriva, för att man får fram exakt den vinkel man vill ha. Och det är ju det vi ska göra. Och låt oss då titta på den första uppgiften, som är
vinkeln mellan B, E till C. Den här vinkeln. Och om ni tittar där så ser ni att det är ju faktiskt den tredje vinkeln i den här svartmålade triangeln här. Där vi har två vinklar redan. Vi har en som är 90 grader, hörnet här. Och en som är 43 grader. Och tillsammans är det de 133 grader. Vilket gör att vinkeln B är C, alltså E i det här fallet, måste vara 180 grader som är vinkelsumman i en triangel minus 133 grader, vilket är lika med 47 grader. Okej, vinkel ADB, då byter vi färg, det är den här. Vi har en vinkel här som är 68 om jag tittar på den blåa triangeln här. Men vi saknar den här nere i hörnet här och då kan vi inte få fram det. Däremot så har vi en vertikalvinkel. Vertikalvinkeln är den här vinkeln. Den är vertikalvinkel med 94 grader och vertikalvinklar är lika stora. Så då vet jag att den är 94 grader. Och då kan jag få fram den här. För att jag har räknat ut den här sen tidigare. Den var 47. Står här. Så då vet jag att den här vinkeln som jag kan kalla för Y. Är lika med 94. Nej, jag skriver så här istället. Jag räknar ut 94 plus 47. Som är de andra två. Oj. 94 grader plus 47 grader är lika med 130 plus 11. Det är 141 grader. Jaha. Och då är Y 180 grader. Minus 141 grader, vilket är lika med 39 grader. Så nu har jag, nu måste jag sudda lite här för att få plats. Nu har jag två vinklar i den blå triangeln. Jag har en som är 39 grader. Och en som är 68 grader. 39 plus 68 grader. 90 plus 17 är 107 grader. Vilket ger att vinkel D här är 180 minus 107. Vilket är 73 grader. Okej, så svaret på ADB är 73 grader. Och svaret på vinkeln BEC är 47 grader. Tittar vi på exempel B. Ja, vad har vi för information här? Jo, den här triangeln här är likbent. Och det ser jag för att man har dratt två streck så där. Och om en triangel är likbent så är även den här vinkeln och den här vinkeln lika stora. Det är bra att känna till. Annars har vi inte en enda vinkel i den triangeln. Och det vi ska få fram är vinkel BCE. Vi ska alltså få fram den här vinkeln. BCE. Och vi har ingen vinkel i den triangeln. Men vi har ju lite utanför, lite hjälpvinklar här. Och vi har en annan triangel bredvid där vi har två vinklar. Den här som är 90. Och den här som är 24. Och då kan vi räkna ut den där. För att 90 plus 24 grader är 114 grader. Och då måste den sista vinkeln vara 180 minus 114.
66 grader. Okej. Och då vet vi att de här två tillsammans är 80 grader plus 66 grader. Som är 146 grader. Och när vi vet det så kan vi faktiskt få fram E här. Eller den här. För tillsammans är alla de här tre vinklarna ett halvt varv. Nu blir det väldigt klottrigt. Vi suddar här. De här. De blå. Är tillsammans 180 grader. Och vi har 146 grader. Så den där vinkeln är 180 grader minus 146 grader. Och det är 34 grader. Och då vet vi att både den och den där är 34 grader. Oj, nu syns det knappt vad jag skriver. Tillsammans är de 68 grader. Vinkelsumman i triangel är 180, så den där vinkeln måste vara 180 grader minus 68 grader, vilket är lika med 10, 112. Yes, 112 grader. Så den svaret på den är 112 grader och nu går vi vidare. Vi fick alltså 47 grader. På de här uppgifterna. 73 grader och 112 grader. Jag kan kolla. 47, 73, 112. Det stämmer. Ha. Jag ska rita av den här figuren. Uppgift 5. Så börjar med att göra det. Och sen så skulle jag ta reda på vilka vinklar. Jag skulle fylla på med vinklar och kan räkna ut. Vi ska ha reda på både x och y i det här fallet. Y är inte så svårt för det står att linjen AB, alltså den här linjen, är parallell med linjen CD. Och då får vi alternatvinkelsatsen som säger att den vinkeln är lika stor som den. Så Y är lika med 40 grader utan att göra några beräkningar. Sen så ser jag här att jag har en triangel som jag har två vinklar i. Ser ni det också? Vilken triangel har jag två vinklar i? Jo, den här. Och då kan jag räkna ut den tredje vinkeln där. 80 grader plus 30 grader är 110 grader. Vilket betyder att den tredje vinkeln är 70 grader. Den är 70 grader. Okej. Okay. Och då är vi inte så långt ifrån att lista ut x. Det är ju det vi ska göra. X finns ju i den andra triangeln som är här. Jag målar den grön. Där vi har en 40 graders vinkel. Men vi kan även få fram den här vinkeln som jag markerar här. För att 180 grader som är ett halvt varv minus 70 grader som vi precis har räknat fram är 110 grader. Så nu vet vi två vinklar här. Vi vet en som är 40 och en som är 110. 110 grader plus 40 grader är 150 grader. Och det betyder att vinkel x måste vara det som är kvar för att komma upp till 180, alltså 30 grader. Mm. Regelbundna månghörningar och sen har vi vinkel x där utanför. Jag tycker att vi ska ta reda på, antingen kan man ju lära sig utan till månghörningarnas vinklar, men det är helt onödigt.
att fylla huvudet med det. Istället är det några saker i mattan som man måste kunna utantill. Till exempel vinkelsumman i en triangel. Den är 180 grader. Och det kan jag använda mig av genom att dela in månghörningen i trianglar. Det står här att det är en regelbunden månghörning. Och det betyder att alla sidor här i månghörningen är lika. Och då är också alla vinklar lika, som jag sett så här. De här är lika regelbundet. Och då är vinklarna här också lika. Och om jag får fram den här vinkeln så har jag ju löst uppgiften. För den vinkeln plus x är 180 grader. Så då delar vi in vår månghörning i trianglar. Hur man gör spelar ingen roll. Det är antalet trianglar som är viktiga. Här har vi en. Då har vi de vinklarna här. Det är 180 grader. Som ni ser så är inte det hela den här vinkeln. Men om jag drar en triangel till. Då får jag ju den vinkeln, den vinkeln och den vinkeln. Och den sista triangeln. Den, den och den. Och då har vi liksom tagit alla vinklar i hörnen. Så det är tre trianglar totalt. 3 gånger 180 grader. 540 grader. Och det är vinkelsumman. Så en vinkel är ju inte 540. Utan alla fem. Och eftersom det är fem vinklar. Så måste varje hörn ha 108 graders vinkel. Så den här är 108 grader. Och då har vi löst x. För det är vad som fattas för att komma upp till 180 och det är 72 grader. Eftersom det här är ett halvt varv. Okej, då gör ni på liknande sätt. På nästa månghörning som är en sexhörning. Börja med att dela upp den i trianglar. Fyra trianglar, 4 gånger 180. Är lika med 400 plus 320, 720 grader. Och eftersom det är 6 hörn så delar jag det med 6. Varje hörn blir då 12, 120 grader. Okej. Den där vinkeln är 120 grader. Hela vinkeln här. Eller båda vinklarna, x och den vinkeln, är 360 grader. Ett halvt var. Så minus 120 grader. Då får jag x. 240 grader, va? X är 240 grader där och x är 72 grader där. Visa att summan av x, y och z är 360 grader. Vi har många halva varv här. Det här är ett halvt varv. Det här är ett halvt varv. Och det här är ett halvt varv. Tre stycken halva varv. 3 gånger 180. 300 plus 240, 540 grader. Men det är ju inte hela halva varven vi ska ha, utan vi ska ha utsidan på den här triangeln. Och då ser vi ju att insidan är ju en triangel. De som jag målar blåa här. Och de vill egentligen inte veta hur stor vinkel x, y eller z är. De vill bara veta att summan av dem är 360. Ja, eftersom det här är en triangel så är vinkelsumman 180.
Så om jag har 540 grader och tar bort 180 grader, då får jag 360 grader. På B, då har de hela varv istället, tänker jag. Jag tänker mig att det här är ett helt varv. Och vi ska inte ha hela varvet, men det är tre stycken hela varv. Så 3 gånger 360. 900 plus 180, det är 1080 grader. Vilket är för mycket här. Vi ska ju ta bort, vad då? Jo, en triangel, va? Den och den vinkeln ska bort. Alltså 180 grader ska bort. 1080 grader minus 180 grader är lika med 900 grader. Beräkna summan av vinklarna A, B, D, A, B, C och D. Ja, det är halva varv igen. Och i mitten har vi en romb. Och romben är en fyrhörning. Så även om inte vinklarna är 90 grader i varje hörn, så är de tillsammans summan av den här och den här och den här vinkeln 360 grader. Jaha, och vi har då vinklarna utanför som jag målar röda. Nej. Alltså det här, den här vinkeln här är ett halvt varv. Och vi har fyra sådana halva varv. 4 gånger 180 grader. Och så tar vi bort 360 grader och så har vi löst det. 4 gånger 180, det är två stycken 360 graders minus en 360. Så kvar blir 360 grader. Figur B. Det är samma sak, fast de har ju då hela varv här. Alltså 4 gånger 360. Och så tar jag bort en fyrhörning som är 360 grader. Alltså 3 gånger 360 grader kvar. Och det är 900 plus 180, 1080. Grader. 8B. Kolla den. 72. Nej, 360 och 1080, det stämmer. Och då är jag klar med vinklarna. Nästa blir ju då lite Pythagoras sats och det blir nästa video.